Hej, då har jag en kran här som läcker. Och det blir ju väldigt dåligt för miljön om en kran står och läcker. Och vi har ju renat vatten direkt ur kranen i Sverige. Det är inte alla förunnat att ha det på det viset. Så vattnet ska vi vara rädda om. Och en droppande kran, det kan ju bli väldigt många liter i timmen. Så vi ser till att inte spilla ut något onödigt vatten. Och därför tänkte jag renovera den här kranen. Så jag ska se då, vad är felet till att börja med? Och det droppar ju här ur och även ur där uppe ur utsläppet från takduschen. Eftersom det inte läcker någonting här och inte där och heller inte här, utan det läcker endast i själva munstyckena, både för handduschen och för takduschen, så är min slutsats att det är här som ventilen. Här kommer ju vattnet in då från röret. Det är påkopplat här. Ibland är det ju påkopplat vatten nerifrån eller uppifrån. Det kan ju vara helt ser helt olika ut. Men i det här fallet så kommer ju rören från väggen. Sen ska ju vattnet ut här och blandas då för att gå upp till takduschen eller för att gå ner här till handduschen. Och det reglerar man med den där. Och eftersom det då läcker i handduschen och takduschen så är det ju någonting i ventilen här som släpper, som inte fungerar. Så slutsatsen är ju att vi får öppna upp här och titta hur det ser ut. Om det är så att vi behöver byta någon del. Och det blir ju som sagt några liter per timme som med renat vatten som bara står och förgås. Så jag börjar med att ta reda på vilken typ av blandare är det där egentligen. Och ibland går det inte ens att utläsa vilket märke det är. Så det kan vara lite detektivarbete att ta reda på det. Men jag lyckades få reda på vilket fabrikat det var och då beställde jag en tätningssats med nya ventiler. Och det är hela den här delen som man beställer. Och det här är keramisk ventil. Så då gäller det att försöka byta den. Det är bara det att när jag beställde den här så ska du ha i åtanke att olika blandare kan också ha olika årgångar. Så det fanns en tätningssats, vilket jag fick reda på i efterhand när jag redan hade beställt den första och upptäckte att den här spindeln, den var kraftigare på den som jag beställde än vad originalet var. Det är därför jag vill ge det tipset att även om du hittar rätt kranmodell och rätt sats till din kran så kan det vara så att det finns olika årgångar. Så fram till och med en viss årgång i den gamla modellen och den har en viss dimension och passar. Och sen kommer en annan modell och det var precis det som hände mig. Så att förvissa dig också om vilken årsmodell det här är innan du beställer din kranöverdel. Det finns många olika benämningar för den här tätningssatserna. Ventilstycke, kranöverdel och vissa har ju bara en liten ventilkägla. Så det ser alldeles olika ut. Men nu ska jag visa hur man kan byta det här. Börja med att stänga av vattnet. Då börjar vi med att stänga av vattnet. Därefter släpper vi ut vattentrycket som ligger i rören. Sen tömmer vi ur det som eventuellt ligger i slangen här. Så öppna upp dem max. Du får rinna ut. Sen har ju blandarna olika öppningar så det är inte alltid så lätt att se hur man ska skruva den det. Men den här har ju då de här täckbrickorna. Så de är placerade på olika sätt, men i det här fallet är det här. Och även här då. Sen sitter det oftast med en stjärnskruvmejsel eller en insexnyckel innanför där.
då när man har tagit bort täcklocket så är det då en liten insektsnyckel. Så man får vinkla rätt så kraftigt för att få in i insektsskruven. Och sen är det bara att skruva upp den här. Och sen dra av det hela. Ja, då skruvar jag ut den här. Så, och det kommer en liten bricka också. Det är viktigt att hålla reda på den. Sen drar vi ut hela den här. Och de här är ju påsatta i öppet läge nu då. I max öppet läge. Och som du ser är de påsatta likadant. Och då vill jag gärna montera fast det på samma sätt. Så kommer jag ihåg, så här var de påsatta. Sen försöker jag dra ut den här. Där kom den. Och ofta är det ju lite kalk som ligger sen vattnet. Ser man på den här också. Så det kan sitta, ja, lite. Man får rucka upp det lite så brukar det komma efter ett tag. Sen tar vi skiftnyckeln. En ordentlig skiftnyckel. Skruvar åt ordentligt så vi inte får några märken här. För det här är ju lite känsligt. Och sen drar vi upp det försiktigt så. Ja, den såg det ganska enkalkad ut den där. Så går vi på den. Och sen här inne finns det ytterligare en då. Tar vi den också. Kan man hålla emot lite i själva blandan så att man inte drar sönder någonting. Man drar försiktigt, har lite koll här. Så den släpper. Och nu kan det komma lite vatten till. Det gör inget i sådana fall. Så där såg den ut. Ta och byter den till en av de här nya. Jag vill göra rent lite så att det inte ligger något i vägen. Så tar vi och drar åt den där. Så drar vi med lite känsla. Det ska sitta tajt. Men inte jätte hårt behöver vi dra. Utan vi drar så att det sitter tajt. Lite lagom. Så där. Och sen sätter vi på då. De här delarna igen. I samma ordning. Och det här vill jag gärna göra rent. För det här ser ju inte så fint ut. Men jag tänker att jag sätter på det. Och sen gör jag rent i efterhand. Skruvar vi fast den här lite grann. Och så sätter vi på den här på samma sätt som den var från början. Och skruva fast bricka och skruv. Så. Tar vi täckbrickan på slutet. Så där. Och så gör vi samma sak på nästa. Så här ser ju då den som har droppat ut. Och det verkar ju som att packningen här är hel. Den här svarta packningen. Men här uppe däremot, där den tätar, där är det ju verkligen inte plant och fint som det är på en ny. Om man jämför de här två så ser de ju ut på det här viset. Så att egentligen undrar jag om det finns ett behov av att byta ut hela den här. Hade det funnits såna här packningar lösa och köpa, så skulle det inte förvåna mig att det skulle räcka att bara byta ut den. Men det har inte jag hittat att man kan köpa någonstans. Så
Så nu går jag på då med ättika som är helt suveränt för att lösa upp den här typen av kalk på metalldelar i duschen. Så jag lägger på lite grann så här och får det verka en liten stund. Ser ju redan vad mycket finare det blir. Här är det lite mer hårt kalk. Tog jag lite papper och dränkte det. För att om man bara häller på lite ättika så torkar det upp. Men i pappret så ligger det kvar. Så kunde det få ligga där och dränka ner den. Och gotta upp sig. Så, och nu har det legat en stund. Ta bort det där. Försöker gnugga rent det här. Och då får man ju ta det med någon typ av plast eller någonting så man inte tar metall där. Alltså att det... Så ser ni här vad fint det blev nu. Det blir som nytt här. Då tar vi och sköljer av det hela. Så vi sätter på vattnet igen. Och tittar att allt håller tätt. Så då gäller det att dra av alla kranar till max då innan vi sätter på vattnet. Då sätter vi på vattnet. Lite försiktigt brukar man ju börja när man sätter på vatten. Och sen drar vi ut den helt. Så. Då sätter vi på vattnet då. Vi börjar lite försiktigt eftersom ibland så smäller i rören när luften ska åka ur vattenledningen. Då ska vi se om det droppar överhuvudtaget ur den här nu då. Först ska vi tömma ur den, det som ligger i slangen. Och det verkar ju inte göra, det är ju precis avstängt som vi önskade. Vad bra! Perfekt. Då är vi klara för den här gången. Lycka till med ditt rinnande vatten. Jag skriver i fritexten vad man kallar de här olika satserna för att renovera. Det är kranöverdel och ventilsats och vad det nu kan heta. Lycka till med din droppande blandare. Bam!